Jajamensan, hjärtligt välkomna till dagens avsnitt av American Truck här på min YouTube-kanal. Du som är ny och sitter och kollar på kanalen, du kan klicka på premium-knappen och sen så följer du mig på min kanal. Och glöm inte att klicka på ringklockan, för då kan du se vad som händer här på kanalen. Och sen kan vi nå över 200 följare här på kanalen. Då blir jag jätteglad att vi kan nå det målet. Och lämna gärna en kommentar i kommentarsfältet när du har sett videon. Och så sitter jag samtidigt och sänder på Twitchen. Så du som sitter och kollar på mig live på Twitchen, du kan skriva några rader till mig. Men nu gott folk, ska vi ta och köra lite American Truck. Ni på multiplayer. Sådär, ja. Då ska vi se vad vi ska köra idag för last då. För ställe. We'll be right back.
men slå om då. Ja, grönt då. Ja, men grönt då.
ska vi se om vi hittar mitt läpp då. Där har vi den. Så, där. Och detta trafikljus. Thank you.
Ja, slå om då. Tanka här. Som bra grejer att göra.
tanka lite diesel. Thank you.
chaufförsbilar. Thank you.
Så, då lossar vi där. Jajamensan, det var allting som jag hade tänkt att bjuda för idag. Men tycker du om den här videon, då trycker du upp en tumme upp. Och tycker du inte om den här videon, ja då trycker du ner en tumme. Och vill du leta upp mig på Instagram och följa mig på Instagram, ja men då letar du upp mig där. Och sen så följer du mig där. Men nu gott folk, så tänkte jag att tacka för mig. Och sen så ses vi, och sen på återseende nästa gång. Shabba.